Hoppas att ni haft en fin onsdag allihopa. Dags för Bara Nyheter igen och programmet kommer handla om bland annat man gripen efter att 18-årig kvinna försvunnit i hör och känslosamma vittnesuppgifter under rättegången om George Floyds död. Och dessutom ska vi berätta om att flera festivaler nu väljer att ställa in till sommaren. Det är rubrikerna alltså, men vi börjar i hör ikväll. För en 18-årig kvinna har varit försvunnen nu sedan natten till tisdags. I förmiddags så meddelade polisen att en förundersökning om mord har inletts samt att man gripit en ung man i samband med händelsen. Polisen har sökt efter kvinnan med patruller, hundar och helikopter. Polisen säger att man gjort flera fynd, men man går inte in mer i detalj på vad. Den 18-åriga kvinnan såg senast hos en kompis. Hon lämnade vid 2-tiden natten till tisdagen för att gå hem, men har sedan dess inte synts till. Vi tar oss vidare till Storbritannien, där runt hälften av alla britter nu har utvecklat antikroppar mot covid-19. Antingen för att de varit sjuka eller för att de har vaccinerats, skriver flera medier med hänvisning till data från statistikmyndigheten ONS. Totalt har nu över 30 miljoner personer i Storbritannien, alltså nära 60% av befolkningen, fått minst en vaccindos. Man har lättat på flera restriktioner i landet, vilket bland annat möjliggör för upp till 6 personer att träffas utomhus nu. Under pressträff i veckan så betonade dock premiärminister Boris Johnson att det fortsatt är viktigt att agera försiktigt för att minska risken för coronasmitta så att man på sikt kan lätta på fler restriktioner. Rättegången mot den före detta polisen Derek Chauvin har inletts i Minneapolis i USA. Han står åtalad för att ha dödat George Floyd i samband med ett polisingripande i maj förra året och som ledde till omfattande protester mot rasism i USA. Det klipp som spreds över världen och som visade hur Floyd dog, det filmades av 18-åriga Darnella Frazier. Under rättegångens andra dag så hördes hon och det blev känslosamt. I stayed up. Apologizing and apologizing to George Floyd for not doing more and not physically interacting. But it's like, it's not what I should have done. It's what he should have done. Derek Chauvin, som arbetat som polis i 19 år, nekar till brott och säger att han gjorde det han tränats att göra. Försvaret väntas även trycka på att Floyd led av en hjärtsjukdom och att han hade fentanyl och amfetamin i kroppen. Sverige nu. Att ge sina husdjur antidepressiva mediciner har blivit allt mer populärt och försäljningen i Sverige har ökat med över 300%. Det är sedan 2009, där rapporterar Svenska Dagbladet. Förra året så såldes antidepressiva till djur för över 1,2 miljoner kronor i Sverige. Hundar är de som får mest och tvåa kommer katter. Det visar statistik från E-hälsomyndigheten och apoteken. Linda Olsén, som är farmakolog och etolog på Sveriges lantbruksuniversitet, säger dock att det är ännu vanligare internationellt då det i Sverige också finns hundpsykologer att tillgå men märker att ens djur mår dåligt. Nej, det är inte jag som är statyn. Det är klimataktivisten Greta Thunberg. Hon har blivit hedrad med en staty och det är utanför universitetet i Winchester, England. Statyn, som universitetet säger är den första i verklig storlek på miljökämpen, kostade 285 000 kronor och kommer fungera som en symbol för universitetets åtagande att bekämpa klimatet och den ekologiska nödsituationen, rapporterar BBC. Vissa av universitetets studenter är dock lite kritiska till att så mycket pengar lagts på en staty när det kunde gått till studenterna och universitetscentret istället. Avslutningsvis hör ni, både Sweden Rock, Lollapalooza och Storsjöyran meddelar att man tyvärr tvingas ställa in festivalerna även detta år och det på grund av coronapandemin. Datumen är flyttade till nästa år och redan köpta biljetter ska vara giltiga då, eventuellt kunna lösas in om man hellre vill det. De festivaler som dock fortfarande har hoppat uppe om sommaren, ja, det är Summerburst som i så fall är den 3-4 september i Göteborg, Way Out West 12-14 augusti också i Göteborg och Brännbollsyran 2-4 september i Umeå. Och med det, hörni, så sätter vi punkt för denna onsdag kväll. Hörni, imorgon är det redan skärtorsdag. Vi är tillbaka här igen som vanligt då. Kolla då också.